Jeg går til dere for sikkert nå. Takk. Hvordan var det å spille med oss nærlig noen... Jeg synes du er så støylig råkne vi igjen enn tidligere enn vi. Ja, altså... Det var noe annet leis, men jeg helt ikke at det var godt li. Altså, vi skulle vunne større om vi spilte ordentlig. Verja hun kunne slett skjama enn... Jeg held vi lukka 30 mal inn, eller hva det er, men ikke urslid. Lukka kvar for nek mal inn. Ja, jag har varit liv igen. Jag syns du är så stolt över vad man säger. Hur svårt är spel mot Jaslino? Stoltligare än Inborg. Mer spännande än i första läget i alla fall. Inte vid uppe jag kom. Vi var bättre lag i sådana läget och vi får oss fram. Jag var en lötta och satt någon kvartal där och åtta. I var stor ta dem. Kan vi göra för? Nej. Jag visste vi var bättre alla då, men det blev sånt för spännande, men det var Kjørte bort av feiler, og ikke noe skarper. Selv i veiene. Alle blir kort så litt vondt. Skår jeg 16 mål først, eller så burde jeg smyr nok. Men her skår jeg 16, til noe mål for nek. Hva skal du suggere i veiene for fader ikke bedre? Vi måtte stande mer kompakter. Stande sammen inn i hjelpen og i førre bakskjetene. Venkene skulle langere inn og jobbe til. Og til etter neste sesten, der blir jeg trøtt der. Og der orsker jeg. Da der blir jeg skiftet ut veier alle, så var det ferdig. Ta vi tar av Malmö och färdas här utvisningarna. Är det kanske det som ändaliga avgjordisten? Nej, det hade jag inte. Jag hade män börjar ändå. Det är som är avgjordisten, ja. Jag hade inte så stor en tuttning. Då ligger vi i Malmö och tog mig än han som stod och började vi. Så det är helt inte. Men det är färdigt för att ta av Malmö. Mest är att Tarvård blir en tröttare eller något sånt? Ja, det är alltid. Alltså, vi hade inte läggare skor ändå. Solen är värsta. Så. Så det här är inte kanske årskull, så det är inte hinnigt. Det spelar så om läkarna alls om tyna, så det blir sina hörstjärdan. Kloppen har varit för stor här i mitten. Man lät sig stanta här över, för exempel. Tåra att komma vid och jobba till. Så att plåsa vid till att minna att ha tyna. Så syr för tjata vid bulten och så kvar som det är. Får vi dessa lite detaljer på köra, så får vi lucka bättre. Ja, och löten är för öppen. Är uppe i all upp någon ser ut att köra fullt. Det är lite, vi ska lycka få stramma sin dröj här. Så vi får lucka sig större hållet. Här är det öjliga gånger till att lejpa ut sig här hållande tjockorna. Thank you.
Så är halvfinalen emot Moldova. Vinner det där nå? Det är alla vi dock kan kvar fast. Fäger jag också allra bästa kvar fast.